Hur får man en dator att se som en människa? Ja, alltså inte se ut som du och jag, utan se som en människa. Datorseende handlar om att utveckla datorprogram som kan få ut information ur bilder och filmer. Det är ett tvärvetenskapligt område på två sätt. Dels behöver man kunskap från många olika områden för att lösa uppgiften. Men dels är det så att själva datorseendeforskningen kan användas inom många olika delar av samhället. Ett tema inom datorseendeforskning är att försöka efterlikna det mänskliga seendet. Vi vill försöka skriva datorprogram som kan lösa de uppgifter som vi kan göra med vårt mänskliga seende. Det kan till exempel handla om att man i en bild ska känna igen olika delar vad som finns i en bild och känna in i vilket sammanhang bilden är tagen. Men det här är fantastiskt svårt och de flesta dagens datorprogram ligger långt efter vad det mänskliga seendet kan klara av. Mitt huvudområde är 3D-modellering och det är ett område som har starka kopplingar till andra delar av matematiken, till exempel inom algebra, optimering och geometri. En del av datorseende handlar om att räkna ut 3D-modeller automatiskt från ett stort antal bilder. Här är ett exempel på 4 stycken bilder av ett par hundra av Örebro slott. Först kör vi en algoritm som hittar så kallade intressepunkter. De är markerade som röda punkter här i bilderna. Sedan har vi andra datorprogram som kan matcha punkterna mellan bilderna. De markeras som gröna streck här. När vi väl har de här intressepunkterna och matchningarna så kan man med algoritmer räkna ut både var kameran stod när man tog alla sina bilder och 3D-formen hos de här så kallade intressepunkterna. Så här kan det se ut med ett par hundra bilder av Örebro slott. Och allt det här är alltså automatiskt uträknat från de ursprungliga bilderna. Sedan kan man gå vidare och göra finare modeller med texturer och ytor och finare ännu mer. Till slut så kan man alltså få resultat som de här med 3D-bilder av hela städer. Ett annat tema inom forskningen är att automatisera processer som finns inom medicin och teknik. Det kan handla om att man ska hjälpa en läkare att tolka medicinska bilder till exempel. Men det kan också handla om att vi hjälper trafikforskare att förstå trafiksäkerhet genom att titta på filmer och analysera filmer om trafik. Men det kan också handla om att hjälpa robotforskare att få bättre robotar genom att få se till att de kan se i sin omgivning. Vi har många samarbeten genom olika delar av samhället för att se till att våra resultat kan komma till nytta. Och det är det här som jag tycker är allra roligast. Vi får träffa olika personer med fantastisk kompetens i olika sammanhang och vi får lära oss nya saker varje dag.